2119, en sekant med lutningen 3,5 går igenom punkterna A och B på kurvan y är lika med x upphöjt till 2. Vilka koordinater har punkten B om punkten A är lika med 1 och 1? Ska vi titta. Jag har förberett lite. Som ni ser här kanske. Jag har här grafen nu då som ni ser här. Så min första punkt är A ser den. Så det ska vara där. 1 och 1. Och det ska vara lutningen är 3,5. Så om jag tar kanske från den till ja, 3,5. Det vet inte jag. 3,5. Det ska vara 1, 2, 3,5. Jag har bara 1 här. Så vi låtsas att vi har en punkt där. Vi låtsas att k-värde på den är 3,5. Så den som vi ska leta efter är koordinaten. Ska skriva lite här. Så x på den vet vi inte. Så ser vi x och y på den. Kanske du har förstått att den här grafen har y är lika med x upphöjt till 2. Det vill säga när jag har x som är x. Så har jag y som är y. Som är x upphöjt till 2. Ser du inte det? Så gör jag så här. Ser du inte det? Så gör jag så här. Jag har x är lika med a. Så gör jag här. A. Och sen min y då. Y är lika med a upphöjt till 2. Kan jag skriva också. I princip de är lika, men kanske det är lättare att förstå den här. Okej? Så går vi tillbaka där. Så har vi a. Som är 1 och 1. Så har vi b som är a och a upphöjt till 2. Det var den. Och då har vi a upphöjt till 2 subtraherar med 1 dividerar med a subtraherar med 1 är lika med 3,5. Den som vi letar efter. Och som ni ser här kanske nu kan jag faktorisera så har jag det är omvänd konjugatregel så har jag a plus 1 nej a plus 1 i parentes multiplicera med a subtraherar med 1 i parentes dividera med a subtraherar med 1 i parentes är lika med 3,5. Så då har jag den här blir 1 så har jag a plus 1 är lika med 3,5. Om vi subtraherar båda led med 1 så har vi a är lika med 2,5. Ska vi titta om det funkar som vi har sagt. 2,5. Det ska vara någonstans här. A är 2,5. Där är 2,5. Ja. Lite där. Jag vet inte. Ska vi titta? Så 2,5 det måste vara 6,25. Ja just det. 6,25. Inte riktigt. Om det är 0,5 där. Ja precis. 6,25. Hur vet jag det? Därför att 25 upphöjt till 2 är 625. Så ska vi gå tillbaka. Så om jag har A nu. Den här nu. Här. 2,5 och den andra är 2,5 upphöjt till 2. Det vill säga 2,5 och 6,25. Hur vet jag? Därför 2,5 upphöjt till 2 är 6,25. Och det är som sagt ja, jättenära som vi har sagt innan. Inte där som jag har sagt. Men jag låtsades bara. Men här är det riktiga. 6,25.
Det blir bra.